prova. Undrar om du ska bara ragga färdigt först. Jag får inte igen den. Okej, då får du Kan inte du hoppa då? Det var en fin hjälm du hade. Nej. Bra. Är det gott med choklad? Ja, det är gott. Och det är det tycker jag. Jag får prova. Ladda ut. Varför inte? Varför inte? Du får kort. Hade du inte svar på det? Va? Hade du inget svar på det? Jag tror din kompis. Varför sitter du där för? Så jag kommer sitta med dig. Vadå? Jag kommer inte ihåg. Är det gott? Ja. Är det bara choklad? Nej. Vet du hur man får mjölkchoklad? Eller vit? Mm. Man ger inte kossorna och boy. Så. Coolt va? Det är kossorna och boy. Det är coolt tycker jag. Man dricker bara vitmjölk. Åh herregud. Nadine, ska du inte åka nu då? Du får inte tycka att han är cool. För att han åker på min cykel alltså. Vill ni hänga med oss? Ja. Varför då? Vill. Vi ska inte spela. Wow. Vi kan spela mot varandra. Faktiskt. Vi kan göra någonting annat. Du har det ju för fan med!